my friend. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Det kanske blir weird så att säga. Ja. Lite aning om. Välkomna till Soliga Gråbo. Vi är här för att döma i SM i hamburgare som anordnas av Mugwort's Barbecue Shack. Det är fjärde året i rad. Jag har varit här varje år. I år är det 55 lag som tävlar. Det blir alltså 165 hamburgare som ska käkas. Vi är supertaggade. Häng med. Andra plats i hela SM-tävlingen då, så har vi ytterligare en gång från den jävla ön, Gotlands Bärs. Okej, vi står här igen, typ en vecka efter förra tävlingen. Ja, en vecka igen. Och vad händer nu? Var pallplats igen? Ja, tre pallplatser dessutom. Alltså, okej, tvåa i freestyle. Ja, köttburgarna. Ja. Tvåa i... Vad var den? People's Choice. People's Choice, ja. Och två i overall, eller? Overall, precis. Det är helt galet. Allting inräknas. Ja. Vad kör ni för burgare? Det får jag ju alltid. Potato brödsband, umami majonnäs, friterad kalottelök. Köttet är detsamma. Det är en hängmörad kossa, 2 månader. Ryggbiff, entrecote, otroligt fin marmorering. Salt, peppar. Cheddar, peppar. Knaperstekte, massor av bacon och sen körde vi på lite balsamico chili. Vi glömde ta med oss vår silvlök, så vi fick göra en silvlök här på grillen. Jag kan ju säga, jag testade inte den här början. Jag skulle märkt det i så fall. Ja. Och jag, bara en fråga till, kommer ni nästa år? Ni är taggade? Ja, alltså nu är det så här, vi kommer 3 förra året. 2 det här året. Vad borde rimligtvis komma nästa år då, ja, tycker ni? Ja, en första plats. Eller? Ja. Man kan ju hoppas. Ja, men det är... nivån ökas upp, men det är ju vår nivå också. Ja. Så att, Jag personligen tog på er, så det... Ni kommer gå långt. Ja, vi har unga hjärnor än så länge. Ja. Så att, Ge det 5 år. Ja, precis. Jag tror att det är nästa år. Men grattis, skitkul. Hit med kardan. Tack som fan. Så syns vi på nästa tävling. Ja, det gör vi. Eller på Gotland. Ja, precis. Det är mycket möjligt. Sen har vi då första platsen. Svensk mästare 2022. Jag vill säga grattis, Adele och Fredrik. Ja, på riktigt. Han har blivit kontrollräknat. Välkomna till den. Ni börjar här. Ja, nu står vi här med vinnarna av SM 2022, nybörjarna. Den uppenbara frågan, hur känns det just nu efter allt det här? Helt overkligt, för det var ju inte... Vi vill ju åka hem ju. Berätta, vad gjorde ni för burgare då? Freestylen, om man säger, så var ju en dubbel smash med cheddar då. Köttet i 3 mm vanlig färs, hängmörad, rödkullest ut på 53 månader. Från pigga boda kommer djuren uppfödda därifrån. Jobbar någon av er med liksom mat eller burgare?
Nej, vi har ett styckeri. Så vi, en styckeri. Ni kan kött i alla fall. Då. Ja, vi har kossor. Hur känner ni nu då? Kommer ni vilja åka tillbaka och förfara det här? Eller ska ni sluta på topp? Det här kan man väl inte slå liksom. Stort grattis igen. Tack. Då var SM över. Ja. Alltså, wow, vilken... Ja, lite så. Vilket lyft det har varit sedan förra året. Ja. Det är så himla coolt att se den här tävlingen liksom bara växa. Ja. Nya spännande vinnare. Jag vet inte exakt vilka börjar vara som jag säkert har kodade. Det tar vi reda på sen, men några riktigt, riktigt bra grejer. Ja. Ja, men det har varit roligt för att det har varit fantastiskt väder. Det har varit fantastisk stämning. Det har varit en jämn, bra nivå på början. Det har varit liksom... Det har varit roligt att vara här. Hur många börjar ni käka? Jag har käkat typ 30 börjare, så... Ja, men det är något samma för mig också. En lagom mängd. En lagom mängd. Rekommenderad mängd. Ja. Så 50 börjar nästa år. Precis. Nej, men fantastiskt evenemang. Det ska bli väldigt kul att se vad som händer nästa år med det här. För vi är helt säkra på att vi kommer fortsätta innovera och utveckla tävlingen och försöka göra någonting ännu större, ännu roligare, ännu bättre. Precis. Så. Jag vill tacka Mugwerks för att de har ordnat ett grymt evenemang. Jajamän. Kul med ett riktigt SM. Vi ska hem till Stockholm bara. På nästa år helt enkelt. På nästa år. Precis. Ha det bra. Sonic hälsar. Kolla vad glad du är med där borta.